Välkomna till avspelare för spelare. Här sitter vi lite styva i korken. 4 av sex speltips senast. Okej, okay. det var inte 6 av sex men i alla fall en bra helg för båda. Ja en vinsthelg och mm. jag var rätt nöjd med Real Madrid som jag trodde på i halvtid. De ledde med 4-0 efter 18 minuter så ibland, ibland har man klart för sig. Vad är det med Zidane? Går han på knock i första halvlek? För att det har ju varit så att han i de två matcherna som han har spelat så, så har det blivit ja, stora varit, siffror i paus. bra start. Jag tror att det är snarare en omvänd Benitez effekt. Mm. Spelarna har ju varit att tröttna på Benitez och eh, mm. nästan vem som helst skulle kunna lyfta det där laget. Nu har det blivit Zidane men eh, det ser bra ut i Real i alla fall. Men du, det här är inget 100 meters race som vi brukar säga utan det här är ett maraton och det är nya speltips Så jag misstänker att du har nya analyser inför den här helgen. Eh, och som sig bör, börjar vi på lördagen då med Premier League. Och då tänkte jag att vi skulle starta i matchen mellan Manchester United och Southampton. Vad har vi för info där? Ja, det är lite intressant. Mm. Vi har ett Manus som har uh, tagit hyggligt med poäng men både fansen och spelarna är ju inte speciellt nöjda med Fanchal. Uh, du såg dem säkert mot Liverpool i helgen. De hade ju flyt får man säga som mm. vinner där. 4-1 i skott på mål var det till Liverpool. man mm. uh, andra ord det enda skottet på mål som Liverpool har. Det går i mål mm. och uh, ja, de, hade, de hade flyten på sin sida och även en duktig målvakt, det vet mm. vi då i de Gea. Mm. Nu är det en lurig match här tycker jag, för man är ju favoriter mot Sao 15. Och eh, Southampton som är lite på gång faktiskt. Man eh, körde över eh, VBA senast och har sett lite bättre ut efter en svacka här. För visst är det lite så med Southampton att, att de har varit i väldigt tydlig god form tidigt på säsongen och sen väldigt tydlig dålig form och så nu känns det som att, som du säger, är de på väg tillbaka ja, till det här bättre. Helt rätt, det såg ut att vara ett lag för eh, kanske en topp 8 placering här mm. i början på säsongen. Men sen kommer de in i en riktig svacka och Coman har ju skällt ut laget här vid ett par tillfällen och har varit väldigt besviken på mm. flera saker och det verkar ha gett effekt. Mm. Uh, även har var tillbaka senast och har varit avstängd. Viktig mittfältare. Så att uh, klart uppåt form i Southampton mm. och uh, ett United som ser ganska trögt ut. Så, inga priser jag vill röra här. United är favoriter och det ska de ju givetvis vara men till är ingenting jag spelar. Nej. Samtidigt så, uh, uh, jag väljer att sitta tumme med spel här i alla mm. fall. Det ska bli intressant att se hur United kan hantera ett bra snart 15. Mm. Speltips däremot, det vet jag att du har i matchen mellan Watford och Newcastle. Du på på bortalaget? Ja men jag gör det. Watford har ju sett riktigt fina ut under säsongen. Men, vi har väl sett en liten formdipp här i de senaste matcherna. Har visserligen mött ganska tuffa motståndare men i den här måndagsmatchen mot Swansea, då tyckte de var ganska svaga faktiskt. Man fick bara iväg två skott mot mål och äh, Swansea var det hetare laget framförallt i första halvlek och vann den matchen rättvis Så att, äh, inte samma glöd i Watford nu de senaste veckorna som det var här innan juluppehållet. Äh, möter nu ett Newcastle som faktiskt är lite på gång. Newcastle förlorade ju för tre matcher sen borta mot Arsenal med 1-0 men det satt hårt inne. Det var en ganska jämn match och det var en hörna, en fast situation, som gjorde att Arsenal kunde avgöra den matchen ganska sent. Efter det har man spelat 3-3 hemma mot United och senast slog man West Ham hemma med 2-1. Så att det är uppåtvindar i Newcastle, lite nedåtvindar i hemmalaget Watford. Så när man kan spela Newcastle till plus en halvboll, det vill säga det räcker med kryss för att jag ska vinna mitt spel till 1-78, ja då provar jag en slant. Härligt! Det är ju rygg på den. Jag tänkte att vi skulle prata lite om John Guidetti som får mer och mer speltid. Eller i alla fall hans Celta Vigo. Men innan så sticker jag emellan med ett italienskt speltips. Och det är i stormatchen. Ah, inte riktigt. Frosinone mot Atalanta. Och jag har faktiskt spelat hemmalaget här. Nu har Frosinone varit i en dålig period. Man har faktiskt gjort några riktiga plattmatcher och Daniel pratade nyss om Ronald Koeman som har skällt på sitt Southampton. Likadant i Frosinone Det har varit väldigt ganska hårda tongångar Nere i, syd, i, nere i det syditalienska laget och eh, det sägs att man i alla fall får, på något sätt är på väg tillbaka. Man får, till, man får tillbaka några viktiga spelare. Eh, bland annat mittbacken Blanchard som var duktig under hösten och som jagas av eh, flera större klubbar i Serie A. Eh, samtidigt då som Atalanta har problem. Eh, man har viktiga mittfältare som Chigarini och Grassi borta. Eh, Grasse är ung talang som får mer och mer speltid i, i Atalanta. Och man har fortfarande inte ersatt Maxi Morales eh, som jag tycker var kanske den viktigaste offensiva eh, nyckeln för Atalanta under hösten. Eh, nu jagar man eh, verkligen efter en offensiv mittfältare som kan utmana under det här januarifönstret. Eh, men än så länge så får vi se Maxi Morales som ett bortfall. Eh, jag tror att eh, hemmalaget här, Frosinone har god chans att, att i alla fall ta en poäng och spela ettakryss plus en halv boll kan man också kalla det för då, till oddset 1 Och 74. Och så från då södra Italien till Vallecano mot Celta Vigo i La Liga. Vi såg John i Celta Vigo spela 0-0, gjorde en stabil match mot Atletico Madrid i Copa del Rey i veckan. Och kommer till den här matchen, hur då? Utpumpade eller <laughs> med ja, fulla med energi? Jag tror att det har varit en nackdel för Celta Vigo att spela den här kuppmatchen. Man gjorde det så sent som onsdag kväll och mm. jag såg matchen, den var en väldigt tuff, energisk match som det ofta är när man möter Atletico Madrid. Det blev dessutom 0-0 och det väntar då en retur nästa onsdag. Och den matchen eller returen lever ju i högsta grad. Så att jag tror att Sälta har både lite tröttare ben och lite trötta huvud här. Med tanke på att man dubbelarbetar även i kuppen. Ska även tänka på att Celta Vigo har ju sålt Fernandes, deras eh, bästa mittfältare, kaptenen i laget. Han gick ju till just Atletico Madrid här för några veckor sedan. Och så låter det som att Nolito, mm. den eh, bästa anfallaren, Guidetti för ursäkta, mm. eh, inte är tillbaka. Han eh, har ju haft en ganska lång eh, skadeuppehåll här nu för en muskelsträckning. Men eh, han, eh, det ska inte helt mm. utesluta honom, men som det låter idag, torsdag, så missar nog lite även den här matchen. Märker man inte lite det också på Celta Vigo eh, sen han har missat? Att det saknas kreativitet. Han har varit väldigt bra ju. Att från sin kanske lite mer rytteposition då eh, komma in i banan och se till att leverera passningar också till centrala anfallaren Aspas eller om det då skulle bli John Guidetti i framtiden. Eh, att kreativiteten saknas, Jag tyckte man såg det mot eh, Atletico Madrid i veckan också. Absolut. Det händer inte så mycket i anfallsspelet. Det är en riktig klasspelare, Anulito. Uh -huh. Till och med så att Barcelona sägs eh, rycka i honom. Så att det är en spelare av väldigt hög klass. Mm. Så att det saknas ju verkligen, eller märks ju verkligen när han är borta. Och tittar vi då omvänt i Vallecano. Ja, de har en vilovecka, de kommer från en bra prestation mot eh, Valencia. Spelar 2-2 två två borta och höll spelet väl uppe. Dessutom. Bästa anfallaren Guerra. han var ju avstängd här i helgen. Vi trodde ju att Valencia kunde utnyttja detta. Men med Guerra tillbaka här nu från avstängningen. han har gjort nio mål i år. Så är ju nu klart starkare. Så att Vaicano utvilat, bättre skadeläge och med bästa anfallaren tillbaka. Jag tror att det kan vara läge att titta mot Rayo Valcano. Antingen gamla man, spelar rakt 270. Mm. Eller gör man som jag, kör en lite försiktigare väg. Spelar draw no pengarna tillbaka på kryss. Mm. Och då får man ju oddset eh, två gånger pengarna. Men eh, då undrar ju säkert många hur är läget egentligen i Real och Barcelona? Eh, för att eh, Real har ju verkligen kommit igång som vi nämnde inledningsvis här i programmet. Med Zidane. Eh, man gör mycket mål och det verkar vara positiv energi i laget. Eh, Barcelona för all del ser bra ut också. Men lite skaderapporter som mm. eh, oroar. Om vi börjar i Barca mm. så eh, hade de ju en skada på Messen. Fick kliva av i halvtid mot Bilbao. Men eh, de har skannat den här muskeln. Han har inga muskelskador. Däremot säkerhetsvilade man honom igår då mot Bilbao i kuppen mm. Så att som jag tolkar det så ska Messi vara redo att spela den här matchen. Men tänk på att just borta mot Malaga har Barcelona haft det ganska tufft genom åren just så det. att det är inget spel jag kastar mig över. Barcelona är ju stora favoriter. Såklart. Och i Real Madrid då. Där har ju verkligen Benzema, Bale, Ronaldo kommit igång. Mm, BBC. Mm. Eh, dock utan ett B den här gången. För Bale han har ju en muskelskada. Han sägs vara borta i drygt tre veckor. Så att eh, ni som spelar på Real Madrid. Ni ska vara medvetna om att inte Bale är med den här gången. Och eh, det är ju ett minus. Och han lär ju eh, akta sina muskler. Det kommer ju ett EM i sommar. Och lär ju inte vilja komma tillbaka eh, för snabbt så att säga. Nej. Det har ju även Champions League som ligger på precis i den vevan när han ska vara tillbaka. Så att vi får se hur de fasar in Bale men minst ett, minst ett par veckor är han borta. Mm. Det har ni, det var allt för lördagen. Vi tar oss till söndagen. På söndagen så har vi flera stormatcher och Daniel jag tänkte att vi skulle börja med Arsenal-Chelsea. derby och här har vi också någonting att ha i åtanke. Det är ju ditt långtidsspel. Du har ju spelat Arsenal att bli be bäst i London eh, ja, just det. tidigt eh, på säsongen. Ja det stämmer, Jag fick väl tre gånger pengarna men det är väl framförallt Tottenham jag har att slåss mot där. Jag, tror, jag tror, det. tror inte att Chelsea hinner i ikapp. Det skulle <laughs> vara i den här matchen då kanske, du skulle vända. Ja just det. Men du t tror inte det? Nej ja, jag har, har en spelidé i alla fall Va? och det är att det inte vänder mm. och för att fördjupa mig lite grann där så har jag ett speltips. Jag tror på hemmalaget, spela Arsenal till 2-0-5 och min motivering till detta är att eh, jag tycker att Arsenal är ett bättre lag. Jag tycker man spelar en snabbare och bättre fotboll och eh, tittar vi på bortalaget Chelsea så har man visserligen sett eh, okej okay ut under Hiddink men 2-2 hemma mot VBA, 3-3 i slutminuten, dessutom klar offside på kvitteringen mot Everton. Nja, det imponerar inte. Spelet ser ganska statiskt ut och ganska långsamt och när ja, man dessutom har lite frågetecken på anfallaren Costa han fick en smäll senast och rankas som, eller värderas som tveksam till start här. Hazard har visserligen börjat träna i veckan men jag tror inte att Hazard är redo att starta ännu så att uh, lite negativa signaler finns det även från uh, Chelseas uh, skadeläge. Ser bättre ut i Arsenal. Både Özil och Sanchez är idag torsdag konfirmerad att ha med i truppen. Det var en presskonferens här på morgonen med Wenger och han sa att både Özil och Sanchez är med i truppen. Personligen tror jag att Özil är redo att starta. Det är inte helt säkert att de startar med Sanchez men i så fall finns han ju redo som inhoppare. Och, eh, jag tycker Arsenal ser bättre ut helt enkelt. Det är ett lag som eh, har en högre nivå än Chelsea och med tanke då på att skadeläget mm. är Bättre i hemmalaget så, så tror jag på en här. Ja, det är rygg på den då, Daniel. Vi får se vad du tycker om Juventus-Roma efter den här analysen. Eh, men eh, det är i alla fall stor match. Eh, 20.45, klassisk italiensk kvällsmatch då på söndagen. Eh, Juventus tar emot Roma. Ni kanske minns hur det slutade senast? Eh, då vann ju faktiskt Roma på hemmaplan och målades upp som en stor scudetto-kandidat. Många trodde att det var just Roma som ledde jakten då på Juventus den här säsongen. Men sen har det ju hänt allt och lite till nere i den eviga staden. Inte minst då har ju Rudi Garcia, fransmannen, fått sparken. In har Spaletti kommit. Han har fått en match. Och det såg väl sist och där ut, måste man ju säga, att spela ett 1 hemma mot Hellas Verona förra helgen. Så Roma just nu, man vet inte riktigt vad man har dem. Spalletti ska sätta sitt spelsystem och det kommer nog ta lite tid. Även om det sägs att Totti då har pratat med Pjanic om hur man ska spela i regissörsrollen här i veckan. Juventus då? Ja, där har det ju sen den där Roma-förlusten tidigt på säsongen verkligen vänt. Man var bra i Champions League och sen kom man igång i ligan. Nu har man ångat på, man har tio raka segrar i Serie A och så samtidigt då har man vunnit en match mot Lazio på bortaplan i veckan i Coppa Italia. Så det verkar som att allting ser bra ut. Man roterade dessutom bra i den, i den matchen mot Lazio så man kommer komma ja, starka till den här matchen. Friska och fulla av energi. Jag tror att det är superläge här på, på Juventus. De står just nu i ungefär 1,70 då och jag tycker att det räcker för, för att lägga ett spel tidigt här. Ja, de ser riktigt bra ut i Event. Hur många raka dem de har nu? De har tio plus mm. den här Coppa Italia-matchen, men tio i ligan. Ja, och det är inga slumpsegrar heller, utan de ser ju riktigt bra ut och mm. ser ut som det bästa laget i Italien utan tvekan. Tve, tveklöst, tveklöst. Eh, och det ser inte ut att bli Roma man slåss om, rätta utan snarare Napoli och Inter då. Mm. Eh, från italiensk stormatch kastar vi oss över till eh, ja, italiensk lite mindre match. Eh, det är så att Verona möter Genoa. Och då kanske ni tänker att ni vill se en match, en, en sprudlande match, där det kan bli lite måla, men då tror jag att ni ska kika in den här matchen. Eh, det är ju så att Verona också har fått en ny tränare och spela med Delneri. Offensiva yttrar, två stycken centrala anfallare. Lucatoni är borta, då tänker ni ja det är ju ett bortfall. Mm, visserligen, men man har värvat bra här. Man har fått in Ante Rebic från Fiorentina. En spelare som har, som jag tycker, är stor potential. Jag tror att han kan komplettera. Eh, Pazzini är väldigt bra på Eh, väldigt bra i anfallet då för Hellas Verona. Och så kollar man på Genoa, ja där är det fortsatt eh, flängigt. <går> man anfaller med många spelare samtidigt som det är lite rörigt bakåt. Nu har man dessutom bästa mittbacken Bordisso avstängd i den här matchen. Kollar man också på eh, Hellas Veronas försvar så spelar ju svensken Filip eh, Lander där tillsammans med Moras och det har jag sett, eh, ja inte speciellt bra ut. Så jag tror att den här matchen kan innehålla en hel del mål. Det är just nu favorit på undan. Så att jag klipper över 2,5 mål till oddset 2,07. Tänk att du fick in Fiorentina trots att du inte hade en speltips med dem. Jobbar alltid in dem på ett eller annat Sitter sätt Sitter där Ja, de finns, finns där. <laughs> Men du, ska vi nöja oss där Jag tänkte skjuta in en kort sak bara. Bra. Kan ju vara intressant för tittarna att uh, veta att tyska ligan gör en ny start. De har ju haft uppehåll här på uh, Ja vad blir det? Det blir ju Lästa två månader. Det månad, ja. måste vara mer än en månad i alla fall. Ja. Så att, tyskarna har ju laddat upp och kommer fulladda till en ny premiär här nu denna helgen. Ja det blir intressant att se. Bayern ja. München, Dortmund i kampen om Liga där yes. inte minst. Vi är tillbaka om en vecka igen. Missa inte det och lycka till med spelen i helgen.